Oj, jag ska bara testa det här lite random stället. För det är folk som säger att det finns monster eller mördare här. Va? Vad hände? Va? Vad fan är det som händer här? Fy fan vad läskigt. Jag ska inte... Vad fan är det där? Hej! Tjena! Gilla videon. Följ med turism och saker! Och så kan ni prenumerera. Och ni kan dela videon. Och kommentera snälla saker. Och roliga saker vi skulle kunna göra i en video. Ja, vi syns i nästa del av Tennismassakern! Massakern! Woo!